Hallå hallå! Nina Larsson heter jag och jag är partisekreterare för Folkpartiet Liberalerna. Och jag tänkte tipsa om att det finns väldigt mycket som du kan göra för att hjälpa till i den liberala rörelsen i Sverige. Inte minst här på våran hemsida så kan du gå in och anmäla dig och bli volontär. Du kan ge ett bidrag inför kommande valrörelser som kanske blir de tuffaste i mannaminne, det vet man aldrig. Du kan naturligtvis bli medlem också, även på, på denna hemsida. Det går också alldeles utmärkt att följa oss på en rad olika sätt och stötta oss på olika sätt. Dels via Facebook och de grupper som finns för Folkpartiet och för Folkpartiets olika lokalföreningar på Facebook. Du kan också följa oss på Twitter, på Youtube, och på, på andra olika liberala och folkpartistiska bloggar. Eh, och det är ett bra sätt att sprida vårt budskap och de liberala värden som, som vi tror på. Det går också utmärkt naturligtvis att blogga själv, ska man inte glömma. Jag var tvungen att kika lite här på min fusklapp. Men bloggandet är ett bra sätt att sprida vår liberala politik och Folkpartiets olika frågor så att vi får en bra diskussion och en bra debatt runt om i Sverige. Tack!